tror kanske inte på Jesus och Gud, men det tror vi ju. Hur ska vi göra det? Ja, han är inte. Jesus är allas idol. Det har ni kommit fram till, det är alla överens om. Vi måste köra upp den grottans image. Och sen har vi ju då Rothfullan. Som ett typ exempel på det. Han ser verkligen ut som man ska se ut. Eller tror att vi har blivit försvårade? Det är det man måste vara kommersiell. Är det kommersiellt där? Måste man säga Jesus är kommersiell? Ja, det ja, så, ja, men det är kommersiellt till den publiken alltså. Jag tror att det har blivit en helt ny trend nu. Det är ingen vågar spola Jesus. Ja, det är klart alltså. Men jag menar nu inte att de skulle spola Jesus alltså, men de spolar oss att vi kanske har tagit oss själva på stort allvar just den här grejen som ska lanseras. Alltså. Ni håller på den här Jesusfiguren. I princip spelar det väl ingen roll vad det är för gud, bara det är någon sorts gud, va? Ja. Mm. Snor lite grann ifrån hippiesrörelsen. Så att det får en religiös kommersiell anstrykning. Plus att det inte är allt för kraftigt antytt så att man skrämmer bort de övriga i poplägret. Det vore ju tråkigt. Om man skulle förlora en publik bara får vinna en annan, det gör man ju ingen förtjänst. Ja, men nu sitter du och funderar så här, så undrar man egentligen vart poppen är på väg.